Isabella Silja Symfoni. Joo, ääri Isabella. Sexan. Sexan. Meidän Helsinki Radio Meripalveluskeskus Turku 16. Meidän Meripalveluskeskus Turku Radio vastaan. Ja meidän Meripalveluskeskus Turku. Laitatko meidän rileen sanomaan liikkeelle tästä Estonian tapauksesta? Kyllä, joo, mä oon just tekemässä. Tämähän on tää nyt sitten virolainen, Eko Sierra Tango Eko. Eko Sierra Tango Eko, just. Okei, okay. Silja Europa, Silja Symfoni. Okei, seks. Mariella, Silja Europa. Joo, Mariella. Joo, hei. Du, ser du Estonia? Nej, men jag ser röda ket nu. Ja, det är väl någon blåsla någonting. Vi ser den på vår styrbordssida. Okej, okay, visst, det var ditåt. Jag har en eko på radarn på 5 mil ungefär, i nästan rätt syd från mig. Okej. Okay. Det där raketen är så vi har 5 mil kvar. Saken är klar. Pan, all stations. Pan, all stations, Helsinki Radio calling, Helsinki Radio calling. Pan. Following, Mayday. 27th of September at 23:24 GMT on 2182 from passenger ship Estonia, Eko Sierra Tango Eko, in position 5922 north 2148 east. Stop. East 20 to 30 degrees. All ships in vicinity keep sharp lookout and inform the Finnish Coast Guard on channel 16. Pan Helsinki Radio. Silja Symfoni, Silja Europa. Ja, det är väl inte så mycket annat än vi startar strålkastan nu här och försöker titta. Okej, vi startar och söker. Vad håller ni för fart just nu? Vår fart är 10 knop. Okej, vi går ner på samma då så vi inte håller på att köra för nära varandra. Kanske ni skulle söka er på vår babosida och gå där bredvid så att vi skulle få ett bredare område. Vi söker oss sakta om er och sen kommer upp på er babosida, ja. Silja Europa, Finn Merchant. Mersu, Silja Europa. Joo, me ollaan 18 mailia itään ja meillä kestäisi tunti 45 minuuttia. Joo, me ei oikein tiedetä tilannetta. Me ei täällä ei näy tällä hetkellä mitään. Että kyllä se paras on tulla varmuuden vuoksi tänne päin. Okei, tullaan sinne päin. Ei mitäs muuta mahdollisuutta kuin ruveta haravoimaan tätä aluetta. All right, käännetään. Finnmersant, Antares. Antares, Finnmersant. 10. 10.